Hej och välkommen till en av våra populäraste kurser på Skandinavisk teologisk högskola. Det är en kurs som har namnet Den västerländska civilisationens historia. Och det är en kurs som handlar om hur kultur och idéer har format västerlandet, det vill säga Europa och USA, Nordamerika. Och vi tittar jättemycket på hur kristen teologi och filosofi har påverkat framväxten av det moderna västerlandet. Så att det är en jättespännande kurs där man får se hur kulturen och olika idéer har brottats med varandra och vilken roll kyrkan har spelat och kristen teologi och filosofi. Du får också redskap att analysera den postmoderna eran som vi befinner oss i idag. Så jag tror du kommer ha mycket nytta och glädje av den här kursen, Den västerländska civilisationens historia. Så hjärtligt välkommen att söka till den i höst.